att man ska gå efter den speciella banan till exempel. Man kan åka framlänges och baklänges. Och sen kan man göra lite Vi fick köra en robot och som... Och så kunde man koppla iPaden till roboten. Och med iPaden så kunde man köra roboten. Och man kunde göra massa olika grejer med roboten. Som typ att man kunde rita på iPaden dit man ville att roboten skulle köra. Och så kunde man göra så att den dansade och höll på. Och det roligaste var att köra tävlingar mot varandra och att köra en riktig robot. Mm. Vi lärde oss en del om hur roboten funkade och hur man körde den. Och vi fick verkligen en känsla av hur roboten var programmerad och att det inte bara är skalat liksom.